Så. Beräkna och tolka uttrycket då x är lika med 0,3. Och det här betyder ju då att vi ska ta och ersätta x med 0,3. Så då får jag 25 gånger 0,3 minus 1,6. Och då får vi ta och räkna det här. 25 gånger 0,3 minus 1,6. Sådär. Det är lika med 5,9 liter per mil. Så det här betyder att en motorcykel två bilar och tre bussar förbrukar tillsammans 5,9 liter bränsle per mil. Sådär. Och det här x lika med 0,3, det talar ju om att förbrukningen för motorcykeln är alltså 0,3 liter per mil.